Nu har vi släppt Nordeas helt ny rapport om hållbara investeringar som kommer kvartalsvis. I den första rapporten fokuserar vi på hur de olika hållbarhetsstrategierna har tillkommit och vad investerare föredrar idag, deras påverkan och förväntan på deras avkastning. Marknaden för hållbara investeringar har vuxit med över 1000% sedan 2005. I början handlade det främst om att exkludera bolag på grund av etiska och moraliska skäl. De senaste åren ser vi dock att allt fler investerare istället fokuserar på att inkludera det som är bra i den finansiella analysen, det vill säga miljö, socialt ansvar och affärsetik. Vi kan se i vår studie att vilken hållbarhetsstrategi investerare väljer har betydelse för bland annat avkastningen. Genom att göra en hållbarhetsanalys på bolagen istället för att bara exkludera kan ni investera i bolag som är bättre positionerade att möta några av de stora globala utmaningarna och som har visat sig ge bättre avkastning. Det finns många skäl till att hållbarhetsfaktorerna kommer att ha ökad betydelse i framtiden. Bland annat är de kommande 10 åren avgörande för den globala klimatomställningen. Vi ser också en kraftig ökning av lagstiftning, ökad fokus på transparens av den finansiella påverkan på bolagen och att investerat kapital i hållbara investeringar fortsätter att öka. För att läsa mer om detta, gå in på nordea.com. Där hittar du hela rapporten.